när vi ska ligga på plats i ett utsatt läge som det här är, så måste vi ha en ordentlig plattform. Det har blåst ganska kraftigt, nästan upp mot stormbyar, och då har promerna inte rört sig någonting egentligen. Hösten 2021 bogserades en flytande forskningsstation ut i Stockholms skärgård. Stationen kunde endast nås med båt, och syftet var att undersöka ett mycket ovanligt vrak. Vi är en halvtimme norr om Dalarö i Stockholms skärgård på en dykplattform ovanför det som vi kallar för Osmundvraket, ett 1500-talsvrak som vi gräver ut. Forskningsstationen utgörs av en ponton som fästs med stora betongankare i botten. Ombord finns utrustning för en fullskalig arkeologisk undersökning. Jim Hansson är projektledare och har planerat utgrävningarna. Det är extremt sällan vi använder sådana här ponton. Vi brukar en dykbåt annars. Nu när vi ska gräva på det här stora djupet, det ligger nästan 30 meter ner, så behöver vi stora kompressorer, stora slangar, vi behöver sållbord och allting. Så det får vi inte liksom plats på en bra båt. Så därför har vi den här byggbord, så att vi har bra en arbetsplattform att utgå ifrån. Det är ovanligt att gräva på vrak. Men Ostmundvraket är ett sällsynt vrak. Ombord finns det största fyndet av osmundjärn som någonsin hittats. Osmundjärn tillverkades i Sverige och var vanligt från medeltiden fram till 1500-talet. Många tunnor med järn ligger fullt synliga, men man tror att hela lastutrymmet kan vara fullt med osmundjärn. Under utgrävningen frilägger man två schakt i lastutrymmet för att kunna skapa sig en bild av hur lasten ser ut. Man vill även komma åt skrovets form och konstruktion för att kunna rekonstruera skeppet. Med hjälp av en så kallad mammutsug sugs leran upp ur lastutrymmet upp till pontonen. Jim är ner och gräver på botten på Osmundvraket, och nu ser man att det kommer lite svart sediment här i vattnet, så att det sugs upp där. Så han viftar bort lera som sugs upp och kommer här. Nu blir det jäkligt lerigt här. Och sen småfynd som inte kanske syns när man gräver sållas här, så kan vi ta om hand om dem. I sållet samlas såna här fynd. Ett fiskben. Det kan vara en rest från besättningens proviant eller från torkad fisk som skulle exporteras till kontinenten. Det kommer också upp bitar av trä och rep. Och förstås järn. Så det här kommer upp. Det är järnbitar, rostbitar. Det kan vara delar av Osmundlasten som kommer upp. Ja, det är förmodligen bara korrosionsdelar av dem, liksom, eller små bitar. Det ligger ju hela tunnor där nere, så att det är nog svårt att undvika att det kommer upp lite när vi gräver där. På vraket ligger också större föremål. En del av föremålen bärgas, som 1,5 meter av en mycket välbevarad ankartross, ett rep tillverkat av hampa. Eller det här rackklotet, som användes som kullager för att lättare kunna hissa och hala seglen. Man har även bärgat ett antal löst liggande tunnlock. Föremålen kan hjälpa arkeologerna att förstå skeppet och dess samtid. Vi hittade ju faktiskt ett tunnlock igår och ett tunnlock nu som jag tog med mig upp. Ja. Som har bomärken på sig. Har man tur så går det ju spåra vem som är ägare till tunnan. Och det skulle vara rätt häftigt att kunna liksom få en identitet på någon av dem som ska sälja det här eller kanske köpa det här. Bomärket var sannolikt en personlig signatur. Här är ett tydligt exempel. Det här är delar av laggkärlslock, två stycken olika då. Det här är ett och det här är ett annat. Det som är intressant med de här är att det är samma ristning på dem. Tre streck och ett snett streck över, alltså samma typ av bomärke på de här två som är från två olika tunnor då. Och det är möjligt att det hänger ihop då med järnhanteringen, att det här är någon slags godkännande märke eller kvalitetsmärke eller något sånt där. Men det vet vi inte. Vi får se om det kommer mer sånt, men det är en riktigt spännande grej. Flera spännande upptäckter återstår. Ännu så vet man inte vilken skeppstyp vraket är. Skeppet ligger nedsänkt i dyn, så det är svårt att se skeppets form. Det kan röra sig om en krejare eller en så kallad holk. I utgrävningarna kommer mer och mer av skeppets form att blottläggas. Schakten fotograferas också kontinuerligt och 3D-modeller skapas så att man kan följa grävningen. Men också backa tillbaka och se hur det såg ut innan.
Ja, tanken är att det här är som en steg etta, det här undersökningen vi gör nu, för att ta reda på de här frågorna då, om skråformen, lastens sammansättning och se vad det är för typ av last också. Men samtidigt vill vi också försöka hitta en så orörd tunna med ossmundar som möjligt. Så att i en steg två så är tanken att vi ska komma tillbaka, kanske frilägga en sån här tunna och bärga en hel tunna för att kunna göra de här systematiska analyserna som man aldrig kunnat gjort tidigare. Så att vi kommer att fortsätta undersökningen på fartyget och det kommer bli aktuellt med grävning igen. Så man kan hålla på och gräva hur länge som helst där vraket egentligen. Det här skulle man kunna hålla på i flera år och gräva på.